Genom att representanter från Länsstyrelsen och Skogssällskapet öppnade dammluckorna vid Kärneby kvarn och såg återinvigdes den efter ett par månaders restaurering. Jag står här vid Kärneby kvarn och såg med Magnus Berntsson på Skogssällskapet. Det är ni som äger den här byggnaden. Ja, ja, vi har ägt den bra länge nu och det är en underbar miljö som ni ser här. Så att, vi är väldigt glada för att kunna rusta upp den på det sättet som vi gjort nu. Hur kommer det sig att ni valde att rusta upp den? Ja, vi har ju sett, det här är ju en viktig kulturmiljö. Och vi har ju, den var ju på väg att gå ner sig. Men vi kände ju så här att vi rustar gärna upp den. Men det bygger också på att det finns ett långsiktigt engagemang på bygden. Och det är det vi har varit glada att få nu då. Hur har ni lyckats att få det lokala engagemanget? Jo, vi går gärna in med resurser och stöd och renoverar upp den. Men det måste finnas lokal part som kan sköta driften i det löpande. Och det är där som då, i samråd med att det bildas en lokal förening, så har vi tecknat ett avtal om att de sköter det löpande och mot att vi stöttar till med pengar. Och därmed kan vi också bibehålla miljön här. Hur ser ni att de här byggnaderna ska användas i framtiden? Ja, vi hoppas ju på att det utvecklas som besöksmål och att det blir fler och fler turister som kommer hit. För att det ingår ju i Ätradalens ekomuseumslinga, så att det hoppas vi på. Hur viktig är byggnaden för Skogssällskapet? Självklart, den är jätteviktig. Självklart. Vi är ju en stiftelse som värnar om naturvården och så vidare. Och även kulturvården här är ju viktig. Självklart. Har ni många sådana här byggnader inom Skogssällskapet? Inte på det här. Vi har en gammal snapphanegård nere i Kullaskogarna. Men annars är det mer traditionella skogstorp och sånt som vi har. Så att det är den här är unik för oss. Kvarn och såg. Och så är det en gammal snapphanegård som är av kulturkaraktär. Och att ni äger den här byggnaden betyder att ni äger mark här omkring också, ja, runt Kärneby. Ja, vi äger den omgivande skogsmarken här runt omkring äger vi. Så att vi äger på många andra ställen i Sverige också. Är den skogsmarken speciell för Skogssällskapet på något sätt? Bedriver ni någon speciell verksamhet här? På den här marken så försöker vi med en poppelodling, alltså energiskog. Det är det som görs i försöksverksamhet här. Parallellt med ett traditionellt skogsbruk. Ja, det här är Ove Pettersson. Jag är ordförande i föreningen för Kärnebygds såg och kvarn. Vännerna av den. Och vår förening då bildades i senvintern i år. 2013. Och vi har idag ungefär 45 medlemmar. Och syftet med föreningen är att omhänderta och vårda och sköta om sågen och kvarnen efter renovering. Det är också meningen att vi ska se till markerna runt omkring och öppna upp här lite mer så att det blir lite finare igen. Men föreningen är alltså alldeles ny just för det här ändamålet? Ja, föreningen är kopplad till överenskommelsen med Länsstyrelse och Skogssällskapet. Så att vi har ett avtal med Skogssällskapet idag att det är ett grundkrav att vi ska ha en förening. Och ja, det har vi. Det har kommit mycket folk till den här dagen. Hade ni väntat er det? Vi trodde definitivt inte att vi skulle ha så här mycket folk som har kommit idag. Vi tror och uppskattar att det är någonstans mellan 140-150 personer har kommit hit idag. Vi trodde väl hälften kanske. Så det är helt enormt. Jätteroligt. Byggnaderna betyder mycket för bygden här alltså? Ja, det är ju ett kulturminne egentligen det här. Och skulle det bara stått och förfallit så hade inte det varit roligt. Så därför är det här ett jättelyft. Och jag tror att det knyter samman folk också här uppe på ett helt annat sätt. Det blir en gemenskap, inte det bara att det är sågen och kvarnen. Utan det är även en privat gemenskap i det hela. Man lär känna varandra. Vad gör föreningen nu i framtiden? Föreningen kommer att fortsätta nu inför hösten att lägga planer för eventuellt ålafisket som finns här nere, eller ålkistan. Ett förslag på att vi ska börja titta på och renovera upp. Och vi kommer fortsättningsvis också att hålla rent höger sida om forsen ner ut i Kallsjön. För där är så mycket sly och träd idag så att vi ska öppna upp så det blir bättre sikt utåt.
står här med Samuel Gunnarsson från Kusebacka byggnadsvård som har renoverat de här byggnaderna nu. Vad har det varit för utmaningar? Ja, det är väl helheten som har varit svårt. Sen har det varit en del, det är svårt att få tag på rätt virke och bra kvalitet och rätt dimensioner och längder. Det duger inte att åka till en vanlig bygghandel då och köpa. Kan få tag på de dimensionerna. Men vi har lyckats hitta ett sågverk utanför Tibro som jag sågar på beställning och sågar långa längder och rätt dimension också. Vad har varit den svåraste operationen som ni har gjort på de här byggnaderna? Ja, det är bjälklagsbytet och sylbytet som vi gjorde i sågen, sågljuset. Det var det stora. Ja, det var vi tvungna att lyfta hela huset lite grann så att, för att komma åt och byta de här bjälkarna och syllen. Så det var en svår uppgift. Ni är inte helt färdiga än, vad återstår att göra de sista putsningarna? Det är framförallt en del fönster som är kvar att göra. Målas och kittas och sättas på plats igen. Så det, och sen är det lite tak som ska rensas också. Hur lång tid har den här renoveringen tagit för er? Ja, i timmar har jag inte i huvudet, men vi började i början på sommaren till slut på våren, försommaren en gång. Och sen har vi hållit på mer eller mindre under hela sommaren, fram tills nu då. Så har vi ungefär 2 veckor kvar vi ska göra. Ja. Du har personliga band till de här byggnaderna också, berätta. Ja, min farmors pappa var ju mjölnare där nere en gång i tiden. Så Kalle då som bodde precis här uppe också. Och det var den sista mjölnaren som använde byggnaden för att göra? Han var väl, jag tror sågen var väl verksam än in på 60-talet. Kvarnen vågar jag inte riktigt säga, men jag tror in på 40-talet i alla fall var han verksam med. Kommer man att kunna använda kvarnen igen? Nej, inte i detta skedet i alla fall. Det vi har prioriterat nu är ju i skalet så att säga, det är alltså väggar och tak framförallt och fönster då, för att få byggnaden att stå kvar. Själva mekaniken har vi inte renoverat någonting. Men förhoppningsvis kanske det kan bli ett framtida projekt.